Hej! Hey. Vem är du då? Caroline heter jag. 21 år, kommer ifrån Växjö i Småland. Caroline, vad har du laddat upp inför några låtar? Bust Your Windows med Jasmine Sullivan. Nej, vi kan inte vänta. Nej, vi ska köra, eller hur? Kom igen, Caroline. I bust the windows out your car. And no, it didn't mend my broken heart. I probably always have these ugly scars. But right now I don't care about that part. I bust the windows out your car. After I saw you laying next to her. I didn't want it, but I took my turn. I'm glad I did it, cause you had to learn. Oh, whoa, I must admit it helped a little bit to think of how you felt when you saw it. I didn't know that I had that much strength, but I'm glad you see what happens when you see you can't just play with people's feeling. Tell them you love them and don't mean it. You probably say that it was juvenile, but I think that I deserve to smile. Soundet är en sak, sångrösten är en sak. Men det artisteriet är hon grunden för. Ja. Ja, men det är väl en bra jävla start. Mm. För det är det många som inte har haft som har klivit in. Jag tycker hon har det. Okej, vet du vad? Artisteriet har grunden pang, för. Pang, vet du vad? Okej. Artisteriet har grunden för. Det har hon, absolut. Jag kommer se ett stort jävla ja. Jag har förtroende för att det kan hända någonting, för du sjunger bra. Okej. Okay. Tack. Så nu har du två ja. Nej, jag tar fan tre ja. Det har jag också sagt ja. Så här är det, Caroline. Du har fått tre ja nu, det är helt fantastiskt och det är bara skitbra. Och vi är jätteglada, jag ser att du är superglad. Men jag har faktiskt en idé att vi ska skoja lite, jag är en skojfrisk gubbe, va. Så att jag tycker vi gör så här, att jag går ut, har några utanför, några som är där? Ja, mamma och Jenny är det. Och så kommer ni gå och ställa där, trösta henne. Och så kommer jag, liksom, har du ryggen till. Och sen när de kommer in så bara, wow! Fast okay. På cue utav Alex. Mm-hmm. Det får ni prata ihop er. Okay. Och så går jag ut och säger att du är upprörd. Okej, okay, bra idé, Bagge. Bra idé, Bagge. Vi kör. Jag kommer att vända mig så du ser ledsen ut. Och jag vill också se ledsen. Är det folk där ute? Okej. Värmer inte dig. Ja, men jag kan inte få. Jag vet inte, jag ska hantera det där. Hej. Caroline är lite uppriven. För att... Förlåt. Hon är väldigt upprörd. Hon är väldigt upprörd. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. Hej.